Tjena! Idag så ska ni få hänga med på att göra en liten gubbe utav plattjärn. Börja med att göra en ritning där alla delar finns med. Gör sedan mallar genom att tejpa fast tunn ståltråd på papper. Se till att ståltråden sitter fast ordentligt genom att tejpa hela vägen. Klipp sedan ut pappersremsorna med ståltråden på så att det blir pappersremsor ungefär lika breda som plattjärnet. Böj mallarna efter ritningen. Och om du behöver klippa av en mall, använd då inte sax. Eftersom du har ståltråd i så måste du använda en sidavbitare. Gör likadant med alla delar. Om det är två delar som är likadana så behöver du inte göra dubbla mallar till dessa. Som på den här figuren där båda sidorna är likadana. Markera sen ut var hålen ska borras i mallen. Rita på mallarnas delar och var du ska borra hål på plattjärnet. Blyertspenna syns inte så bra så använd ritspetsen för att fylla i strecken som du nyss ritade på. Spänn fast plattjärnet i skruvstädet så att märket där du ska såga hamnar så nära kanten på skruvstädet som möjligt. Ta sedan fram bågfilen och börja såga. När du har sågat av bitarna så kommer ändarna vara ganska vassa. Så sätt fast biten i skruvstädet, ta fram en metallfil och fila av det vassa. När du nu ska markera för borrningen, då tar du fram en körnare, sätter mitt i markeringen och slår till ett slag med en slägghammare. Gör likadant med de andra ställena där du ska borra hål också. Och här ser du hur det ska se ut efter att du har slagit till med körnaren. Eftersom hålen ska stämma överens i alla tre bitarna så är det bäst att tejpa ihop bitarna och borra igenom alla tre på en gång. För att veta vilken diameter borret ska ha så måste du veta vilken tjocklek det är på niten. Denna niten är 3,2 mm och därför använder jag ett borr som är 3,3 mm i diameter. Det kan bli ganska smutsigt när man borrar i metall så därför är det bra om du har en skyddsplatta under. Se också till att spänna fast arbetsstycket ordentligt. Du får absolut inte hålla i arbetsstycket för då kan du skada det ordentligt. Ställ in borren där du ska borra. Och lägg på en droppe olja som ska kyla medan du borrar. När du nu borrar, kör på ettans hastighet, alltså lågt varvtal. Och låt borren arbeta försiktigt neråt i metallen. När du sen är igenom så använd aldrig händerna för att borsta rent utan använd en bänkborste. När du nu ska börja bocka bitarna, se till att använda bockningsmallarna och spänn fast ordentligt med hjälp av skruvstädet. Till de runda detaljerna går det att använda bockningsmallarna. Och till lite mer kantiga delar så får du använda skruvstädet. Ibland är det så pass trögt att böja så att man kan behöva ha en gummiklubba som hjälp. Jämför med din ritning och se så att figuren stämmer. Till de lite mer rakare detaljerna kan man sätta den direkt i skruvstädet. Här böjer jag båda bitarna samtidigt för de ska vara likadana. Och som sagt var, ibland får man ha gummiklubba som hjälp. Och nu ser det ut att stämma ganska bra med ritningen. Nu ska vi nita ihop figuren och till det använder vi poppnit eller en blindnit.
Se till att det är rätt munstycke som sitter i popnittången. Sätt i nitarna i figuren så att du ser att det passar. Och för att hålla ihop bitarna medan du ska använda popnittången så kan det funka att hålla ihop det med en vanlig klämma. Sätt i popnitten eller blindnitten i popnittången och kläm ihop. Se där ja, nu är figuren färdig. Nu är det din tur att prova. Lycka till!